Ja, då står vi här på Sergels torg och tänkte jag fråga Miljöpartiet här nu hur de har planer på att lösa bostadsbristen och hemlösheten som är så stort problem för många människor. Vad säger du om det? Alltså, det första är ju att jag är väldigt glad att koppla samman frågorna. Att vi äntligen börjar betrakta hemlöshet som i grunden en problem för att det finns brist på hem. Ska man lösa hemlösheten så måste det handla om att människor faktiskt får ett hem. Och bostad först är grunden för hela vår politik mot hemlöshet. Vi vill ha en gärna statlig stiftelse som i Finland som ser till att det finns bostäder som man kan använda för att implementera bostad först. Inte bara i liten skala för några få som görs idag, utan faktiskt stor skala för att bekämpa hemlöshet. Men då måste det också finnas bostäder, då är bostadsbristen viktig. Och då vill vi ju bygga nya bostäder, bland annat genom att avskaffa fastighetsskatten för studentlägenheter. Det är jätteviktigt för studenterna, men det är också viktigt för andra, för att idag blir det ju studenterna som tar de få små billiga lägenheter som finns. Vi vill se till att pensionsfonderna och lärosätenas medel kan användas för att bygga små billiga hyresrätter. Och vi vill också se till att mark upplåts. I den här stan är det ju en stor fråga, till exempel om Bromma flygplats. Det är en innerstadsområde närmast som är lika stort som hela stadsdelen Östermalm, men som idag upprätthålls för en flygplats där vi vill istället bygga 50 000 bostäder. Ja. Problemet är ju att det har under de senaste 25 åren jämfört med andra länder, Sverige ligger sist av de nordiska länderna som har byggt. Hur ska man komma ifatt det? Och är du beredd att om du kommer med i regeringen att göra allting som är möjligt även över blockgränserna för att hitta bästa lösningar? Absolut, det är vi absolut beredda till. Och det som behövs är ju att man faktiskt gör investeringar som gör att det byggs. Så där har vi ju en del medel. Vi har våra pensionsfonder som var tidigare med och gjorde den här typen av investeringar. De vill göra det för man vet att det är säkra investeringar. Då ska de ha möjligheterna till det. Det handlar om lärosätena som också vill vara med och bygga studentlägenheter. Då ska de ha möjlighet att göra det. Jag tackar så jättemycket. Tack själv. Ja, går du ta en bild också? Absolut. Tack så mycket för det. Jag tar en bild också, är det okej? Okay, ja, absolut.